Välkomna till I huvudet på stormare. Här ska ni se. Här ska ni se vad som finns. Aj, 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 jävlar namma. Hur mycket som helst finns det att bjuda på där. Där försöker man ta bort vissa saker alltså. Men det gick inte, utan allt finns att bjuda på den här sidan. Allt från dieter till bästa listor till utlottningar av diverse t-shirt och hjärnsubstans. Välkomna till min nya hemsida. Det kommer finnas en massa saker på den här hemsidan. Inte bara om mig, utan om kamrater och ovänner, massa skvaller. Och som jag sa, kommer jag köra lite diettips. Hur skaffar man sig en 12-pack? När man är över 52. Genom att göra så här bara. Lite kramp i elden. Jag är jävligt glad att ni är med och kollar i skallen på mig själv. Jag vet inte vad som finns det själv. Alltså, utan det är allting från fantasi, demoner, änglar, månesol, mörker, ljus. Mycket musik som sagt. Teater. Poesi. Film, tv, allt finns i skallen på mig. Behöver inga droger, behöver ingen alkohol. Jag behöver bara den kemikalie jag har i skallen som kallas för inspiration. Det är ni. Vi får se hur länge du håller i huvudet på stormare. Men så länge jag har andan och jag lever så kommer jag bjuda på mig själv. Det finns ingenting att hålla tillbaka på. Vare sig det är sexuella saker eller det är privata, det är skvaller. Jag kommer att presentera någonting som heter dagboken som aldrig blev av. Det är, jag orkar inte skriva ner skiten, utan jag kommer att berätta om det istället, vad som hände i mitt liv. Fram till nu, från när jag var liten och innan jag föddes och vad som kan hända i nästa liv. Allt det bjuder vi på i skallen på stormare. Så logga on, som man säger i Sveg. Ciao.